Hallå där allihopa och välkomna till ännu en Footdraft-video. Denna gången så hade jag tänkt, vi fortsätter lite på förra Footdraft-videon där jag fick 14 Team of the Seasons. Jag tänkte göra en Team of the Seasons challenge. Jag vet att... jag vet inte faktiskt om någon har fått mer än 14 Team of the Seasons av YouTube, de svenska YouTubersarna. Jag vet att folk har försökt slå det. Så jag tänkte, fan, jag försöker slå det själv så ingen annan tar det. Så vi ska köra en Team of the Season Footdraft Challenge, eller vad man ska säga. Vi ska liksom bara, vi ska få så många, jag kör på, ja det här spelar ju ingen roll, men... Det är bara för jag är uppe i en online draft för tillfället. Vi ska få så många Team of the Season som möjligt. Jag antar att den här formationen spelar ingen roll. Vi kör 3-4-3 rakt. Vi ska bara få, det börjar jävligt dåligt, vi får inga Team of the Seasons. Men vad jag vet så har inte Vidal en Team of the Season. De andra, ja, Sanchez kanske inte har det heller, jag vet inte. Men de andra har det, så vi kommer ta Vidal. För jag hoppas vi får de andra i Team of the Seasons. Men det har, det har inte börjat optimalt där alltså. Det har inte alls börjat bra. Schweinsteiger har ingen, Kroos har vi inte heller. Där får vi en Team of the Season, det tar vi alla dagar i veckan. Vi får Kosta Team of the Season. Nej. Jag har ingen aning om det. Vi kör Brasse. Vad händer boys? Team of the Season. Vi tar Sanchez då. Nu får vi en Team of the Season. Nej, vi har bara 3 Team of the Season sen så länge. Det är inte det bästa, vi får hoppas att bänken ger oss något bra. Nej, det är inte, det här är ju katastrof. Varann har ingen. Naldo har en Team of the Season. Vi tar Varann för sig skull. Här får vi en David Luiz i alla fall. Det är ju något. Vi har 4 Team of the Seasons. Vi kör målvakt också. Nej, okej. Okej. Tydligen vill de inte att jag ska. Bara för att jag gjorde en sån här challenge nu så får jag ingenting. Nej, ingen Team of the Season här heller. Barzagli har en. Vi kör DeMarcus. Grejen är nu ska jag, alltså, jag kommer ju säkert få jättedåligt lag. Men jag ska bara ta Team of the Season såhär. Nu fick vi 2 i rad där och sen skete sig. whatever. Jag kommer inte spela någon match med det här laget. Utan jag kommer bara hoppas på att vi får så många Team of the Season som möjligt. Vi får Messi i alla fall. Nu börjar, vad har vi nu? Vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Jag kan inte slå mitt rekord, men jag kan kanske få lika många om jag får Team of the Season på varje här nu. Jag behöver 4 till. Ja, det har skett sig. Åh, nej! Ja. Man kan inte, kan vi få 13 i alla fall? Nej, okej, det får vi inte heller. Jag ska bara vara tyst. Vi får 12. 12 Team of the Season, så det är väl helt okej, antar jag. Men vi, jag tycker vi försöker igen. Okej, då är vi tillbaka med vårt sista försök här nu. Vi kör en 4-3. Vi kör på det här, hoppas vi kan få. Här börjar det bara i alla fall. Vi får en Team of the Season direkt. Ibra, välkommen till klubben. Kan vi få en till Team of the Season? Fick vi inte. Jag vet att Fegolo i Turbo har ingen Team of the Season, så han tar vi. Vidal har ingen Team of the Season, så vi tar det igen, gubben. Och nu får vi en till där. 2 stycken av 4. Kroos har ingen. Om jag inte är helt fel ute. Nani igen. Vi har 3 stycken. Vi har 4 stycken nu. Fan, alltså vad är... Har alla de här team... Jag vet inte ens. Otamendi har ingen team i season, så antar vi i alla fall. Jaha. Hummels har någon Team of the Season, Laporte, jag har ingen aning, det spelar ingen roll, vi kommer inte få dem ändå, vi tar Laporte. Han har kanske Team of the Season och då kommer ni skriva det i kommentarerna och bli jättearga på mig. Men nu kör vi vidare, Navas, okej, nu har vi gjort startelvan, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ändå mer än hälften i laget. Som är Team of the Season, så det är väl ändå helt okej. Vi behöver ganska många till. Men vi kör på helt enkelt, vi får hoppas att vi... Får bättre än det där i alla fall. Okej, det får vi inte. Nu får... Okej, tack. Benzema. 7 stycken har vi nu. Vi kör här borta nu. Till att börja med. Får vi någon... Yes, vi får en blå. Du är 96 pace nu. Okej, det är decent. Kör målvakt. Vi får blå här också. 1, 2, 3.
4, 5, 6, 7, 8, 9 stycken. Vi behöver 5 till så har vi tangerat vårt, eller mitt rekord. Där får vi en till. Oh, aff. När man väl får upp hoppet så går det åt skogen. Sterling har ingen timme under säsongen. Där får vi Sosa. Välkommen till laget. Vi får Lukaku. Vi får Miranda. Okej, okay, det är 2 stycken till här nu. Jag tror 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Får vi team of the season på de här två så har vi slagit rekordet. Det hoppas, jag tror vi kommer få silver någon av dem. Jag hoppas att vi får en silver team of the season. Snälla, jag kommer blunda. Oh, vi har den. Vi har tangerat rekordet. 14 stycken timmar i season har jag nu. Nu behöver vi en på sista här nu. Så jag har slagit mitt rekord. Då har vi fått 15 stycken timmar i season i en draft. Nu blundar jag också. Snälla säg att det är bra. Jag kommer... Jaha! Oh, jag tänkte hålla för skärmen. Så jag kommer på att skärmen aldrig... Vi har 11, startelvan. 12, 13, 14, 15. Jag har inte räknat fel. 15 stycken timmar i season. Vi... utöka rekordet. Fan gud gubbar. Lämna en like om ni vill se mer såna här typ Team of the Season challenges eller foot drop challenges kan vi säga. Prenumerera inte mer av det så hoppas jag vi syns i nästa video. Har på de andra Team of the Seasons. Men det har det har inte börjat optimalt där alltså. Det har inte alls börjat bra. Schweinsteiger har ingen, Kroos har väl för sig inte heller. Där får vi en team of the season, det tar vi alla dagar i veckan. Vi får kosta team of the season. Nej. Jag har ingen aning om hur vi kör brasse. Vad händer boys? Team of the season. Vi tar Sanchez då. Nu får vi en team of the season. Nej, vi har bara 3 team of the season sen så länge. Det är inte det bästa, vi får hoppas att bänken ger oss något bra. Nej, det är inte, det här är ju katastrof. Varann har ingen. Naldo har en team of the season. Vi tar Varann för säkerhets skull. Här får vi en David Luiz i alla fall. Det är ju något. Vi har 4 team of the seasons. Vi kör målvakt också. Nej, okej. Okej. Tydligen vill de inte att jag ska... Bara för att jag gjorde en sån här challenge nu så får jag ingenting. Nej, ingen team of the season här heller. Barzagli har en. Vi kör DeMarcus. Grejen är nu ska jag, alltså, vi får hoppas att vi får bättre än det där i alla fall. Okej, det får vi inte. Nu får, okej, tack Benzema. 7 stycken har vi nu. Vi kör här borta nu, till att börja med. Får vi någon, yes, vi får en blå. Du är 96 pace nu, okej, det är decent. Kör målvakt, vi får blå här också. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 stycken. Vi behöver 5 till, så har vi... tangerat vårt, eller mitt rekord. Där får vi en till. Oh, aff. När man väl får upp hoppet så går det åt skogen. Sterling har ingen timme under säsongen. Där får vi Sosa. Välkommen till laget. Vi får Lukaku. Vi får Miranda. Okej, okay, det är 2 stycken till här nu. Jag tror 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Får vi team of the season på de här två så har vi slagit rekordet. Det hoppas, jag tror vi kommer få silver någon av dem. Jag hoppas att vi får en silver team of the season. Snälla. Jag kommer säkert få jättedåligt lag. Men jag ska bara ta team of the season så här. Nu fick vi 2 i rad där och sen skete sig. whatever. Jag kommer inte spela någon match med det här laget. Utan jag kommer bara... hoppas på att vi får så många team of the season som möjligt. Vi får Messi i alla fall. Nu börjar, vad har vi nu? Vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Jag kan inte slå mitt rekord. Men jag kan kanske få lika många. Om jag får team of the season på varje här nu. Jag behöver 4 till. Ja, det har skett sig. Åh, nej! Ja. Man kan inte, kan vi få 13 i alla fall? Nej, okej, det får vi inte heller. Jag ska bara vara tyst. Vi får 12. 12 team of the season, så det är väl helt okej okay, antar jag. Men vi, jag tycker vi försöker det igen. Okej, okay, då är vi tillbaka med vårt sista försök här nu. Vi kör en 4 till 3.
Vi kör på det. Hoppas vi kan få. Här börjar det bara i alla fall. Vi får en Timo Decision direkt. Ibra, välkommen till klubben. Kan vi få en till Timo Decision? Fick vi inte. Jag vet att Fegolo i Turbo har ingen Timo Decision. Så han tar vi. Vidal har ingen Timo Decision. Så vi tar det igen, gubben. Och nu får vi en till. Två stycken av fyra. Kroos har ingen. Om jag inte är helt fel ute. Nani igen. Vi har tre stycken. Vi har fyra stycken nu. Fan, alltså vad är... Har alla de här timmen? Jag vet inte ens. Otamendi har ingen timme i sysken, så han tar vi i alla fall. Jaha. Hummels har någon timme i sysken. Laporte, jag har ingen aning. Det spelar ingen roll, vi kommer inte få dem ändå. Vi tar Laporte. Han har kanske Team Resisten och då kommer ni skriva det i kommentarerna och bli jättare på mig. Men nu kör vi vidare. Navas, okej, nu har vi gjort startelvan. 1, 2, 3, 4, 5, 6 och mer än hälften i laget. Som är Team Resisten, så det är väl ändå helt okej. Vi behöver ganska många till. Men vi kör på helt enkelt. Hallå där allihopa och välkomna till ännu en Footdraft-video. Den här gången så hade jag tänkt, vi fortsätter lite på förra Footdraft-videon där jag fick 14 Team of the Seasons. Jag tänkte göra en Team of the Seasons challenge. Jag vet att jag vet inte faktiskt om någon har fått mer än 14 Team of the Seasons av YouTube, de svenska YouTubersarna. Jag vet att folk har försökt slå det, så jag tänkte, fan, jag försöker slå det själv så ingen annan tar det. Så vi ska köra en Team of the Season Footdraft challenge, eller vad man ska säga. Vi ska liksom bara, vi ska få så många, jag kör på, ja det här spelar ju ingen roll, men det är bara för jag är uppe i en online draft för tillfället. Vi ska få så många Team of the Season som möjligt. Jag antar att den här formationen spelar ingen roll. Vi kör 3-4-3 rakt. Vi ska bara få, det börjar jävligt dåligt, vi får inga Team of the Seasons. Men vad jag vet så har inte Vidal en Team of the Season. De andra, ja, Sanchez kanske inte har det heller, jag vet inte. Men de andra har det. Så vi kommer ta Vidal. För att hoppas vi får...